ska starta en till Minecraft Let's Play som ska göra sällskap med fru Rickard. Och nu går jag på ett skitroligt namn som jag ska äta, och det är Dricker Skumpa. Hello sheets on Dricker Skumpa. Bonus chest off, ja. Nästan allt ska vara fullt med sheets. Men nu kör jag in. Jag kan spana var som helst, när som helst, ja. Jag kanske spanar i en riktig skitvärld. Åh. Kom igen. Åh. Wow, vilken bra spot. Starta fixning. Åh, monster, tack. Fritt fram i naturen. Oj. Vilka var där då? Om inte Karlsson och Johansson där. What? Är det här? Hör du? Är du morsan där? Hur kan du föda en vittigerunge? Är det i farsan en vittiger? Alltså nu är den i... Det är någon grisar här. Jag vill så gärna ha en big cat. Se att det finns något här. Men det var massa djur. Det här skulle vara en bra värld. En struts till och med. Ska vi skaffa oss en struts? Ja, men då måste vi ha command sheets. Förr läggs det ju som att när man möter sig så kan man liksom droppa ägg. Eller vilket det är, så kan man typ plocka upp det. Och sen kläcka det. Men nu har de ändå det så att man måste sätta ner cheat för att få ett strutsägg. Det ska jag göra sen när jag skaffar mig ett hus. Och lite ambitioner. Oj, vi tar det här. Oj, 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 vatten, vatten. Men massa får. En massa, massa får. Ser ni som björkar och... Ja... Ekträ som är de vanligaste träden i det här spelet. De andra är nog svåra att hitta. Det mest rara trädet skulle jag tro i djungel. Eller kanske är det bättre... Granträ har vi där borta, men... Jag har ingen aning om djungel faktiskt. Eller jag är inte säker på om det stämmer, men... Det är väl en woodland. Det är nog... Men det kanske också har bra chans att spana, men... Ja, resten vet. Okej, elfte trä. Sen ska vi hugga en till björk. My freaking björk, where are you? I wanna chop you down. So I can make you for a wooden floor. If that made sense to you. Ja, så är det 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19, 19. Varför babblar jag skit? Det är inget att säga under inspelning. Jo. Då är jag diskut. Ska säga något. Var det där? Var det där? Åh, det är pantrar. Jag tror liksom hon har jävla vild. Men blir ont. Men det kan ju inte vara. Jag har ju stängt av alla monster. Ja, det finns typ inget bättre sätt att börja dagen nu genom att bygga vårt hus i den här trevliga miljön. Så vi börjar så här. Vi kommer också skaffa oss en massa djur. För det finns så många i närheten. Oj, nu blir det lite fel här. Det ska vara ett stort hus. Riktigt stort hus. Men kanske till och med en övervåning. Många möjligheter. Så jag ska använda upp alla med en björkträn. Alltså nu... Jag byggde
huset på ett exakt samma sätt som jag gjorde i fru Rickard. Men alltså egentligen ska vara tvärtom. Nu får det bli så. Jag kan liksom inte bara ta bort det här. Nej, jag tar inte bort det här och bara ersätter de andra. Tjena, strutsis. Nej, kan du droppa ägg? Nej, det gör det inte så. Men nu går jag och hugger ner lite mer bötträ. Åh, nu har vi 64 oak planks. Nej, birch planks. Ska vi placera dörren? Nej, vi placerar dörren här. En elefant. Det gör nog inget illa. Den brukar tystna sådär, jag var 4 meter hög. Sen ska jag fundera på att bygga en övervåning. Om det nu blir av. Vill säga. Så nu är jag måste skapa en liten workbench. Ja, liksom jag. Här är den, nu ska vi sätta en ugn. Så, rätt många pinnar, så vi ska skapa en spade. En pickaxe. En yxa. Och ett svärd. Så nu ska jag ut och döda lite. Vi har en massa hår i närheten så vi kan göra oss en säng. Hej får! Får! Nej, alltså jag spelar lite kolligt nu än. Var är ni mina får? Borde vara här. Där är ni ju. Jag behöver ha 2 för att jag har mördat 2. Men alltså när jag inte har mördat, men när man ingen har blivit som mördat 2. Och sen tog han livet av sig. Självmordsbenägen Big Cat 2019. Nej, fan vad dåligt. Och nu börjar liksom jag bli kväll. Jag har upp min säng så ska jag sova. Vi kan nog se på tanken om det är nästan natt nu. Sen ska vi bygga oss en liten dörr. För det behöver vi. Och vissa kistor ska vi också göra. Kistor. Precis att det är 32. Alltså nu kan jag besöka sängen här borta. Nu kan vi sova. Så vaknar jag upp till nästa dag. Men det är nog allt för jag dricker skumpa. Så då ses vi i nästa avsnitt av den här serien. Hej då!